Kamelios! Kamelerna! Nej, de har det bra där de ligger. Jag trodde jag skulle ta något annat läte, men han ropade verkligen. Och de kom! Magliga så. De ser ju väldigt glada ut. Oj, vilka ögon. Jag tror han känner sig som en tupp i en hönsgård. Jättestolt. Det känns väldigt tryggt för honom att få visa upp det här, tror jag. Hur han lever. Åh, oh. Oh, så fint. Men de känner igen dig, eller? Ja, det är klart. Rusten? Ja, ja, jo, och på utseendet också. Det gör de? Ja, de känner igen min bil. Och... Alltså, det är väldigt mycket djur och väldigt mycket man som möts. Det är en trevlig syn. Bengt, kan jag få gå in till kamelerna? Jo, det är klart att du får. Ja, bra. På egen risk, visserligen. Ja. Pavlina här, hon är rätt lekfull då. Här tyckte ni inte alls om. Mm. Ja. Ja, de känner inte det. Nej, de känner inte. Det syns på ögonen också. Ja, ja. Elisabeth, hon har ju bott på ett lantbruk tidigare, va? Så för henne är det ingen främmande miljö. Ja, men herre min gud då. Så kommer du bli avundsjuk då. Ja, nu följer vi med Bengt allihop här. Det blir mer spel i alltihop nu. Jag är inte rädd att ta för mig, men jag måste ta för mig. Ja, jag har sett att det finns någon som lägger på lite extra kol nu. Och om det är någon som gör det väldigt mycket så vet jag inte hur jag beter mig. Det får jag se. Jag kan ju bara vara mig själv. Jag vet inte vad jag ska göra annars. Jag kan ju inte gå och lägga fällben på damerna. Nu börjar strategin. Förut var det inte det. Nu måste man ha lite strategi här. Då hugger jag som en spindel när jag känner att nu har jag en chans. Nu fortsätter vi, hörni.